Nu har det blivit dags för ett helt nytt avsnitt av Vänner och fiender. Vänner och fiender presenteras av Gillette. Så vad tycker du då? Jag tycker jag skaffa barn nu så kan du göra vad du vill sen. Nej men tack för den du. Nu är Tony, jag vill att du ska ta jobbet. Vill verkligen att jag ska stå och jobba som vakt? Jag tänker börja skriva på heltid. Ja, det kan jag väl inte tro. Nej men så blir det. Ja, det blir med nog tvåan i så fall. Vad menar du med det? Att nu blir det som jag säger och hörs igen. Tjena, Bosse. Nej, tjena. Hej, det är inte sett på ett tag. Nej. Hur har du varit? Ja, jag har varit iväg en stund. Det var skönt att få lite tid för mig själv. Sådär. Jaha, ja. Har det hänt något eller vadå? Nej. Det kan man inte säga. Men jag har skönt att komma från stan. Sådär. Fick jag till så lite schyssta fiskeställen. Jaha. Mm. Var du alldeles själv, eller? Nej. Jag hade... Nu ser ni, det var 46 stycken feta dagmaskar. De drack upp all öl. Men annars var det bra. Är du själv då? Jo, det är jättebra. Ja, något speciellt på gång? Men du har inte hört den stora nyheten. Nej. Vet du, jo, Madonna har fått klart med en spelning på Madele, en sån grej. David Tennant kommer att spela där. Och vet vilka som ska vara förband? Nej. Baton Rouge. Förstår du, visst är det häftigt? Helt otroligt. Ja, otroligt. Det är bara förnamnet. Vilken chans för oss. Vad schysst. Mm. Va? Jättegrattis i förskott. Ja. Ha, vad kul. Ja, nej, jag ska väl gå nu, men... Alltså, ja. Gött, vi ses. Ja, okej, vi ses. Hej. Ja. Jag vet inte vad de tänker på. Eriksdagen är ny imorgon. Det är tur att du kan ställa upp. Ja, jag har aldrig varit med om maken till oplanerat evenemang. Nej, men det var väl en rätt bra idé att använda Eriksdagstrollet som symbol. Ja, visst var det. Och inte ens det kunde de komma på själva. Men den här sambaorkestern var ju också din idé. Ja, självklart. Jag kastade ut PROs dragspelet. Vem orkar höra på sånt? Ja, men. Och det är bara början. Mm-hmm. Det är stora saker att göra nu. Erikshamnsposten? Ja. Nej. Din nya tidning. Alla Erikshamnares nya tidning. Nej, men... Gunnar, menar du allvar? Tänker du starta tidning? Ja visst, varför inte? Jag tycker det är på tiden. Tycker inte du? Jo, kanske. Nu måste jag kila iväg sig. Jag har ett par viktiga sponsormöten. Okej. Jag ska nog få fart på den här hålan. Puss. Jaha. Hej. Jag är inte intresserad. Jag har redan allting som jag behöver. Du vet inte vad du behöver förrän du saknar det. Därför jag är här, ser du. Ja, fast det enda jag saknar just nu det är faktiskt att få vara i fred. Sköta mitt jobb. När ni ska ha lite festligheter här i stan då, varför inte ordna lite schyssta prylar till den här restaurangen? Få upp lite feststämning här. Jag förstår vad du menar, men jag tror att vi klarar oss rätt bra utan... brickorna med reklamtryck och pina colada tandpetare. Ja, men det är mycket möjligt. Men va? Det är väl dumt att chansa? Nu har inte jag tid längre. Tack för besöket. Du, ätbara flaskunderlägg med jordnötssmak. Självbelysande bestick, det är inte heller någonting jag skulle kunna intressera dig för. Tror inte det, va? Nej, tack, det är bra. Okej, du fick mitt kort, va? Ja. Ja.
Han är helt otrolig. Jag tror att han skulle ge sig. Vilken grabb, han skulle kunna sälja glass till eskimoer. Nej, men Hasse Lundin! Tjena! Bara alla sylter i hela landet kliver in just här. Bosse, din gamla rövare, det var inte igår så då. Kul att se rövare, vad gör du här? Ja, du vet, det gamla vanliga affärer förstås. Uh-huh. HL Marketing on the road, always right on the road. Ja. Du förresten, har du träffat min dotter, Madde? Här, ta prova den här. Mm. Så, och så ska du ha de här coola solglasögonen på. Haha, ja, tycker du det blir coolt? Nej, byt. Och då är det fel på den här nu då? Nej, men byt. Det är inte alls bra. Ja, men jag använder solbrillorna också. Det är inte coolt. Nej. Hörru, ta prova den här. Den här? Ja. Du, jag vet. Har du sett den här filmen? Vad heter den? Roadhouse, du vet, med Patrick Swayze. Där han är dörrvakt. Fy fan, där kan man snacka riktig dörrvakt alltså. Ja, men tycker inte du att det är lite överdrivet att jämföra dig själv med Patrick Swayze? Alltså, han körde blåa jeans och sen så kör han vit tight t-shirt, flexa musklerna lite grann liksom. Hans auktoritet satt i ögonen. Det är ingen jävla kostym. Ja, säkert, men du behöver i alla fall nya kläder. Så här, knäpp. Jag knäpper upp den här kanske. Ja. Hur mår du sett? Mm, bra, tror jag. Mm. Vad sa han du skulle hitta? Ingenting, vadå då? Han blev inte svartsjuk. Nej, hur så? Jo, därför att du är här och springer omkring i bara kallingarna. Kanske. Nej, för fan, han blev inte svartis. Bra då. Så. Da. Nu kommer det bli asaballer. Du tror det? Mm. Ja, den är lite cool faktiskt. Jag har ju för sig aldrig haft kostym. Nu börjar lite någonting. Tycker du? Ja, snyggt. Jag känner mig som någon sån här religiös dörrknackare liksom. Nej, men verkligen är det snyggt. Värsta snyggingen. Tycker du? Ja. Vi är ju klara att sätta igång. Det verkar vara schyssta grejer. Mm. Och dyra. Ja, men jag fick ett jättebra pris. Och dessutom så har du sagt att vi ska investera i kvalitet. Ja, jag vet. Har vi tagit fan i båten så får vi råd om Milan. Vad det än kostar. Jag är så trött på att du tjatar om pengar hela tiden, precis hela tiden. Det är inte så konstigt att vi vet vad mina investeringar kostar. Men Jörgen, jag har ju också investerat i det här, i tid, och tid är pengar. Okej, vi glömmer detta. Huvudsaken är att vi kommer igång nu, eller hur? Ja. Mm, ska du se. De skriver om vårt strippmorfogram. Va? Ja. Hur har de fått reda på det? Jag vet inte, de har väl hittat vår hemsida, kanske. Så fan. Mm. Ja, gratis reklam är den bästa reklam man kan köpa för pengar. Absolut. Vill du se hur långt jag har kommit? Mm. Ska vi se... Den här tog jag in nyss. Tjusigt, tänk. Mm. You're a genius. I am. Ja, inte illa. Jag tänkte... Du har inte pratat med Kiki på senare tid. Nej. Jag har sett henne inne på Madeleine ett par gånger, men det är väl allt. Mm. Då har du något på gång igen, eller? Nej. Hon lever sitt liv och jag lever mitt. Och det är väl ungefär så det ska vara, tycker jag. Och Maria skulle på bio, var det inte? Jag vill rinna. Jo, jag minns. Och du hade med dig Madde. Ja, just. Hur gammal var hon? Ja, vad kan hon ha varit? 4-5 år. Jag uppskattar knappast musiken. Hon flickstackar, hon måste väl ha fått skavsår i öronen. De plattorna, de gick verkligen varma. Vad var det nu? Slade, Raya Heat? Nej, det var status quo. Ja, bestämt. Hela natten. Yeah. Marianne, hon blev som vansinnig. Marianne, förresten, hur är det med henne? Jo, det är nog bra. Nog? Ja, nej, vi har skilt oss. Ja. Men visan känner jag igen. Precis.
Du, kan du hjälpa till lite grann nu kanske? Ja, lite. Jag kan bara snacka med Hasse lite grann. Fan, vi har inte sett på 1000 år. Ja. Själv. Ja, du vet det. Själv är ju... Men jag menar själv hela morgonen. Du, Madde, det är fortfarande folk här som inte har osatt till vittminnen. Jaha, men ta in folk från reservlistan då istället. Okej. Åh, vår nya dörrvakt! Mr. Cool, eller hur? Det var riktigt snyggt. Det har gjort bra, Bella. Hur är det annars då? Ja, det är under kontroll. Vi har bara lite mer kartonger. Det är inte klokt vad jag har samlat på mig. Det är kanske lättare att inte flytta då. Har du några kartonger? Nej, jag vet. Jag har lite ont om sånt nu. Jag behöver bara 2 stycken sådär. Annars får jag gå upp till Konsum och hämta. Okej. Jag ska gå och kolla. Jag väntar här. Hej. Jag såg att du gick hit. Jag var på posten. Är det där vad jag tror att det är? Men hur har jag fått tag på den? Jag ringde en gammal kursare på rättsmedicin. Inte sånt sekretessbelagt. Vad pratar ni om? Nej, jag hämtade en sak till Marianne bara. Vadå? En slags försäkring kan man säga. Mot Gunnar. Och när hon får se det här, då åker han ut med huvud för det, så du. Vad är det frågan om? Ja, men har du inte träffat Gunnar? Mariannes nya man? Det är klart jag har. Men han verkar ju trevlig. Trevlig? Ja. Du är de lugnaste vattensimmar, de fulaste fiskarna. Jag är lite orolig för Marianne, som har kollat upp Gunnar lite grann. Kollat upp vadå? Nej, men jag kan inte säga mer nu. Men Gunnar, han är inte den mysgubbe som alla tycks tro. Huden alltid hade en fräsch lyster. Och så en morgon märkte du att huden började bli grå och glåmig. Vad kan du då göra för att få hudens lyster tillbaka? Oil of Julies nya och mest avancerade kräm innehåller beta-hydroxy. Kräm hjälper till att stimulera den naturliga förnyelseprocessen. Och yngre hud kommer fram så att din hud får en ny och fräsch lyster. Och namnet? Daily Renewal Cream från Oil of Julie. Upptäck din huds nya och fräscha lyster. Barnens tänder är speciellt känsliga för de syraattacker som startar efter måltiden eller mellanmålet och kan leda till hål i tänderna. Därför är det viktigt att de regelbundet tuggar Extra Kids, det nya tuggummit som utvecklats speciellt för barn. Extra Kids stoppar syraattacker, motverkar hål i tänderna och stärker tändernas emalj. Forskningsresultat visar att barn som tuggar Extra Kids regelbundet har färre hål i tänderna. Det är därför Extra Kids rekommenderas av tandläkare. Och så smakar det jättegott också. Nu finns det en nyhet. Nya Yes maskindisktabletter. En tablett per disk, enkelt och bekvämt. Med 50% mer enzymer för ett gnistrande rent resultat. Nya Yes maskindisktabletter. Tidigare blev min hud ofta torr och irriterad när jag duschade. Huden har ett naturligt pH-värde på 5,5. Många tvålar har ett högre pH-värde som kan göra huden torr och irriterad. Natusan pH 5,5 Shower Gel 2-in-1 har däremot samma pH-värde som huden. Den bevarar hudens naturliga fuktbalans och tillför dessutom extra fukt. Natusan pH 5,5, det rätta namnet för sund hud. En ny liten värld full av fantasi, en värld i harmoni, där delas glädjen med en vän och leken börjar om igen. En ny liten värld, varje dag sker något nytt, in i fantasin du flytt, till drömmen som blev sann, många nya vänner du fann. En ny liten värld för små vänner, Play Family från Fisher Price.
Hej. Jag vet att jag är sen, men jag tog vägen om apoteket och köpte shampoo. Du vet att jag är ju mjäll då och då. Ja, vet du vad de sa? Jo, de sa att mjäll beror på en liten svamp som man har i hårbotten. Ja, men med det här shampoot så tar man bort svampen och då försvinner ju mjällen också. Flaskan är pytteliten, men shampoot är visst jättedrygt. Vet du vad det heter? Fungoral. Sveriges mest köpta läkemedel mot mjäll. Fungoral är ett verkligt mjällshampoo. Receptfritt på apotek. Skäll, där visa kunder julhandlar. Whatever you want. Livet blir inte alltid som man tänkt sig. Men med Fujifilms nya fotosystem väljer du själv din bild av verkligheten och slipper oroa dig för slutresultatet. Med små avancerade kameror och en film som du enkelt laddar får du chansen att fokusera på livets väsentlighet. Med tre nya bildformat får du tjocka släkten precis så stor som du önskar. Fujifilm. Bättre bilder helt enkelt. Most Wanted 1997. En samling med 40 av årets bästa låtar, alla från topp 20-listan. Antelope, Sash, Prodigy och Hanson. Cardigans, Suede, E-Type och No Doubt. Backstreet Boys, Alexia och Aqua. Blowboy, Coolio och Bloodhound Gang. 97 års bästa album. Burn, mother. OP7, en ny svensk dramaserie här i kanal 5. En till. Hur går det? Ett länder i taget. Jag har mina misstankar, men... Du måste köra mig nu! Men jag kan inte köra bil nu! Du är lite blid. EKG och monitorering. Har ni någon aning om vad som händer här inne just nu? Se bland andra Lia Boysen, Per Mattsson och Tintin Andersson i OP7 ikväll klockan 9 här i kanal 5. Tjena! Hej! Är tidig idag? Ja, nej, jag tänkte inte... Kan du öppna upp mig? Jag tänkte höra om du var komma på vittmiddagen på Madeli. Vittmiddagen? Jag tror inte jag var bjuden. Jaha, nej, Madde har haft lite problem med... Nej, det är okej, du behöver inte förklara. Hälsa Madde, tack. Jag kommer gärna. Vad kul! Hej då! Vi ses! Krille! Krille, vänta! Hallå! Krille! Vad är det? Hej, vet du vad? Vi fick spelningen. Fick gigget som förman till David Tenton. Ja, jag tänkte påstå att jag är direkt överraskad. Vadå? Men att vi skulle få spelning, det har jag ju vetat en längre tid. Jag menar, vi har inte så stor konkurrens här. Ja, men är du inte glad? Det bevisar bara vad jag har sagt hela tiden. Jaha, vad är det då? Ja, att våran framgång bara har varit en tidsfråga. Ja, ja, men en jättestor grej i alla fall. Vi måste ringa till bandet nu. Varför det? Det är därför att vi ska repa såklart. Ja, men vi måste ta det försiktigt nu så vi inte repar sönder den här äkta känslan. Du, det krävs faktiskt lite mer än att dricka bärs och röka för att man ska bli ett känt band. Hur går det? Det är bra, jag är snart färdig. Ja, det är bra. Glöm inte att ställa in både öl och läsken i kylen sen då. Mm. Det är jättebustet att du hjälper till. Jag kan inte nobba chefen, eller hur? Hundra. Du, jag tänkte på en grej. Mm. Vad heter det? Alltså utanför, innan. Ska vi inte fixa en kö utanför dörren innan liksom? Hur menar du då? Alltså en kö, alla hippa ställen, alla krogar och klubbar och sånt där. Mm. Man har alltid haft lång kö utanför dörren, även fast det kanske inte är fullt inne på krogen. Men då för att det ska verka liksom som om det är poppis. Det är faktiskt en skitbra idé. Ja. Och så låter jag bara stamgäster gå före i kön liksom. Och de som betalar. Och de som betalar, precis. Och som man annars har en dörrvakt till liksom. Ha? Visst att det var ett genidrag att anställa dig? Aha. Bra, det kör vi så. Japp. Okej. Ja, vem vet?
Detta kanske är bara början på många gemensamma spännande projekt. Ja, det är inte helt otänkbart. Ja, då var det väl slut på rundvandringen då. Ja. Ja, det var vad jag tackar. Det var både spännande och intressant, må jag säga. Men innan du går så kan vi väl hälsa på Karin. Ja. Ja. Mm. Står jag? Nej, nej. Tack. Hejsan, Karin. Hej, hej. Tack för senast. Tack själv. Det var trevligt. Ja. Ja, då ska vi inte jag störa, utan då promenerar jag vidare helt enkelt. Ja. Då ses vi sen. Ja, absolut. Mm. Tack. Hej. Hej. Tänk vad han har åstadkommit med Erikshamnsdagen. Sällan man träffar så driftiga personer. Vad gör han här på Blatell? Vi har diskuterat ett mycket spännande sponsringsprojekt. Jaha, vad handlar det om? Han ska starta en tidning, Erikshamnsposten. Blir offentligt imorgon. På tal om det, lycka till med allting imorgon. Tack. Det är en häftig kille. Ja, ni verkar ju rätt tajta i alla fall. Ja, alltså jag känner att han är stenåldern minst. Ja, men så gamla är ni väl inte? Eller tillsammans kanske? Tack för det. Varsågod. Hör du, jag tänkte jag skulle be dig om en tjänst, är det, om det är okej? Okay. Jaha. Ja, det är så här, alltså jag har inte träffat här på väldigt länge. Och nu ska vi ses ikväll och hitta på lite grejer. Då skulle vi behöva ha hjälp med en grej. Okej. Ja, det är okej. Ja. Ja, bra. Glöm inte att fixa leveransen nu till handkrogen. Ja. Nej, men ikväll kan inte jag. Tjena. Hur många ni? Fyra. Fyra stycken. Välkomna. Ska vi se här. En, två. Välkommen, välkommen. Välkommen. Hejsan. Hej, hej. Hjärtligt välkommen. Ha en trevlig kväll. Hoppas att allting blir bra. Varför håller du på sådär? Vadå? Du behöver inte göra det till på det där sättet. Fan, jag gör bara mitt jobb. Jag måste vara trevlig mot gästerna. Förlåt. Herregud, ja, men här kommer en gammal kompis förbi som jag inte sett på över 100 år. Inte. Och så kan jag ta ledig. Nej, det passar inte ikväll. Därför att jag har, du vet själv hur mycket vad du gör. Ja, men det är bara ett par timmar jag är borta. Ja, bra. Ta ledigt. Ta ledigt. Ta ledigt. För gott om det inte passar. Hallå? Hallå? Nu är det inte. Ja, nu är det. Ja, nu är det. Ja, kanske vi kommer ihåg det. Ja, det är bling. Nej, kör igång nu. Nej, shit! Det är inte för mig! Nej, nej. Ja, det är det. Ja, det är det.
Det är jag får inte det här. Ja. Ella, why? Nej, men hörni, ska vi inte ha lite kaffe på det här? Jo, det vore gott. Mm, vi tar kopparna. Ja, men just det. Jag packar ner dem. Vet du vilken låda? Jag vet. Sitt du. Jag hade inte tänkt på något annat. Hur går det på jobbet med din chef? Jag vet inte. Han har inte gett upp än i alla fall. Nej. Och fler middagar sådär på tur man hand? Ja, men det är så svårt att säga nej. Jag vet ju aldrig på förhand om det är frågan om jobbet eller inte. Det blir inte lättare heller att han faktiskt är ganska snygg och trevlig. Ja, han är snygg. Han är charmig och han är jättetrevlig. Och så är han min chef. Och så är han gift. Och så är jag gift. Och alltihopa. Mm. Är du intresserad? Nej, men, nej, nu pratar vi om något annat. Mm. Hörrni, gissa vem som kom upp på mitt kontor idag. Nej, var det Jörgen? Nej, och Gunnar. Va? Ja. Vad ville han? Diskutera något sponsringsprojekt. Göran var så imponerad. Nej. Det kräket, han skulle bara veta. Och då har ni kommit på något nytt? Mm. Vänta. Mm. Nej, men vad trångt. Du har också varit på nostalgiafton. Förstår jag inte riktigt. Nej, man brukar inte göra det efter en sexpack Norrlands. Du, jag skulle vilja beställa väckning imorgon bitti. Väckning? Ja. Yeah. Yeah. Gunnar. Visst är det väl Gunnar? Gunnar! Liljekransan! Visst är det du? Det är ju Gunnar! Fan! Hej! Känner du inte igen mig? Hasse Lundin! Det var sannoliken inte igår. Du, Bosse. Mm. Jag kanske ska gå hem nu då. Nej, men du kan väl... gå hem till mig i stället. Norra sjukhusets egen Casanova, kirurgen Martin. Ja, han får sig en rejäl näsbränna i ett nytt avsnitt av OP7 ikväll klockan 9. Innan det har man bland annat chans att se ett av de tidiga avsnitten av komediserien Vänner klockan 8. Och nu allra närmast ska vi ta en titt på vad som händer i Vänner och fiender imorgon. Det faller ett regn. Vänner och fiender presenterades av Gillette.